Jag kollar på Labino TV, Reactions TV. Hoppas ni mår bra idag folket. Välkommen till ny video till kanalen. Som sagt folket, det är så jag är tillbaka igen med en helt ny video. Idag, jag tänkte vi ska reagera på 2 låtar. Och det är ingen mindre än jag har fått fett många kommentarer med att jag ska reagera på Trife och D50. Så låten heter Spendera och sen några år av Trife. Som är prodad av några producenter. Så jag tänkte vi ska checka låten. 2 låtar. Som är helt nya. Jag vet inte, jag har inte hört dem än. Så jag är helt ny på dem faktiskt. Jag ska göra det alltså. Jag har inte lyssnat på dem här alls. Trife har jag missat helt och hållet. Jag brukar alltid lyssna på killen, men den här senaste låten, jag vet inte. Sen Spackman, jag har inte lyssnat på Trife. Jag ska göra det. Men sen har vi också D50. Han är killen, jag tror inte han har släppt musik på fett länge tror jag vet inte. Men jag tänkte vi ska gå in och lyssna på hans nya singel som heter Spendera. Jag har också fått några kommentarer, men jag ska reagera på den. Så det är så. Så kör vi direkt in i videon. Glöm inte lämna en like på videon, prenumerera på kanalen, slå på ringklockan så missar ni ingenting som kommer. Så ni kan den redan, behöver säga något mer. Och sociala medier, det finns i beskrivningen. Min Instagram då i beskrivningen. Vi kör direkt in på Trife. De säger den här videon är sjuk, jag vet inte, men ändå. Shit, de börjar direkt mannen. De börjar visa upp guns och grejer. De börjar visa upp gun och grejer folket. Jag ska inte ljuga. De börjar hårt. Tänk det roliga det var. Tänk om Aina hade stått där. Stått framför dem eller någonting. Bara framför. Vad hade hänt? Vad tror ni hade hänt? Ingen vet, men det jag säger. That's risky, man tar upp en gun så alltså. Jag ska inte ljuga ändå. Varje dag, jag tar mig några år. Aina, de vill ge mig några år. Jag är äkta, ingen fucking silikon. Trife, han glider ut med guns direkt från lägenheten. Han kommer ut med en gun. Han är strapped med en gun. 45 öppna skallen, det är ju hål. Gillar hur hon tar på mina lår. Gillar hur hon pratar om, frågar hur jag mår. 100 likes när jag shoppar i Dior. 4 ska han ha sett några år. Ey, backa jag är strapped. Du sån där tuff kille på snap. Murder on my mind and that's a fact. Min broder kan få kammo, gå clap. Baby let me hit it from the back. Pengar rullar in, jag tog en nap. Om ni vill ha beef, ni får Big Mac. Alltså jag gillar hans låt. Jag tycker det är bra, men musikvideon är ändå en fet. Det påminner lite om en rappare, jag vet inte. Jag tror jag har sett en slags sån här likadan musikvideo, fast inte från Sverige då, förstår ni? Det är nu Trife tar den här konceptet. Jag har sett den här också från en annan artist, sån här musikvideo där det är feta stilla bilder, förstår ni vad jag menar? Det är riktigt fet. Trifes låt är riktigt sjuk alltså, det passar in med musikvideon perfekt. Han som gjorde videon perfekt, in med musikvideon. Kasta dig i papperskorgen, skräp. Jag är G, ingen wannabe. Skicka några keys på min young G. Låt han känna flis om det beef. Han har aptit, låt han känna cheese. Han är aktiv, låt han känna cheese. Han är aktiv, ey ey. Varje dag, jag tar mig några år. Aina, de vill ge mig några år. Jag är äkta, ingen fucking silikon. 45 öppna skallen, det är ju hål. Gillar hur hon tar på mina lår. Gillar hur hon pratar om, frågar hur jag mår. 100 likes när jag shoppar i Dior. 4 ska han ha sett några år. Jag gillar han går på den här stilen. När han först rappar, sen så han tar en paus. Han rappar igen, bam, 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 bam. Förstår ni vad jag menar folket? Trife, han levererar först drill till oss. En drill åt Pac-Man. Sen jag vet inte fan om han har släppt, men en låt, Pac-Man med drill. Kolla, han kommer nu med en helt annan hiphop-vibe. Sån amerikansk stil. Hiphop, riktigt fett, riktigt fett. Trife, big up till Trife, han gör det fett. Free Scar, man inte med fucking Lalo. Vi snurrar gatorna som det vore Chicago. Ingen kärlek är för grisarna, det favo. Ingen kärlek kan jag rulla med Diabo. Get the fuck out of my face.
Jag undrar vad grannarna skulle tycka av alla om de ser hela den här gängen alltså. De kommer ut från lägenheten, de ser en hel gäng där alltså, folket. Jag vet fan. Exakt, man kommer ut, man ser en hel liga står där mannen. Man vet fan vad som händer. Ingen kärlek kan jag rulla med diabo. Get the fuck out of my face. Redo put the nigga in his place. Slide on his block up with the case. Feds on my ass, I did the race. Med min broder trycker i en svit. Ringde på min burner, det finns keys. Motorvägen trycker från polis. Alla passagerare är G's. Varje dag, jag på mig några år. Aina de vill ge mig några år. Jag är äkta, ingen fucking silikon. 45 man öppnar skallen, den gör hål. Gillar hur hon tar på mina lår. Gillar hur hon pratar om, hon frågar hur jag mår. 100 likes när jag shoppar idiot. Alltså jag kan säga att låten var lite torr. Det låter även fet. Hans flow är riktigt bra på låten, men det låter torr. Förstår ni vad jag menar? Alltså man blir snabbt trött ut på låten. Det finns, jag vet inte fan, men videon, jag svär, utan videon på låten, om jag hade lyssnat så här audio på låten, jag kanske inte kunnat rocka den. Jag svär, men videon gjorde hela låten faktiskt. Videon var riktigt sjuk. Videon var riktigt fet. Jag säger bara ärligt faktiskt. Men den är sjuk. Jag diggar låten ändå. Den är ändå fet, men den är lite torr. Förstår du vad jag menar, folket? Den är... Jag vet inte hur jag ska förklara, men ni fattar vad jag menar kanske. Men videon är fet och alla. Videon var riktigt sjuk. Riktigt fet. Låten var ändå fet ändå. Men på slutet och sånt, det blev lite... Han gjorde typ samma grej hela tiden, förstår ni? Det blev bara repeat. Från början tyckte om det var riktigt fet, men sen när det kom på slutet, det var typ samma grej hela tiden man hörde. Så jag vet inte, men den var sjuk ändå. Jag ger den en... Om vi säger 10 högst, jag ger den en 7. 7 vid 6 där. Den var ändå fet. Den var okej på början. Sen här, det blev typ samma grej, repeat. Men riktigt fet av Trife. Jag diggar musikvideon var riktigt fet. In och kolla på den. Trife med hans feta låt. Några år. Kommer finnas länk i beskrivningen till musikvideon om ni vill checka den. Alright, vi har nummer 2 nu. D50 som jag vill jag ska reagera på. Spendera heter låten. Så vi går in och kollar på den. Vi ser den här artisten. Jag vet. Det är Adam, han är med i Adams label, den här Grind Gang, shoutout till Grind Gang. Kongo våran stig, det är svårt. När det kommer till tid, jag snål. Jag rör vad det pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt. Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipa på, för då när vi skiner hårt. Kongo våran stig, det är svårt. När det kommer till tid, jag snål. Jag rör vad det pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt. Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipa på, för då när vi skiner hårt. Vilken tack vill ha tack. Killen glider i en Rolls Royce, folket. Shit. Vilken plats bror vi taggar dig, yo. Alla fisen var svarta, men nu så är det vi haffar dig. Jag har inga barn men jag pappa. Det är inget hinder som stannat mig. Det är många val som jag fattat, men som senare fuckat mig. Det som fuckar mig, det kom i kapp. Jag dödar facklan för att samla kraft. På hörnet langat för jag aldrig haft, men det är över walla nu, det andra lag. Hur vi gör det, brakam lag, det är överklass. Här din gäri fast av med tags en natt. Hinner gör det skratta för ni gör det kast. Hinner gör det skratta för ni gör det kast. Som stjärnor vi blänker lag, vi de enda som syns. Nätter springer och tänker på saker när man var kids. Alltså jag tror jag har hört den här innan någonstans. Jag tror jag följde den här killen på Instagram faktiskt. Men jag har hört den här, han har lagt ut en taser innan för länge sen faktiskt. Jag tror det måste ha varit 2019 eller 2020, men jag har hört den här delen någonstans. Inte så mycket, då händer det många saker jag minns. Det är många få när det gäller med mina foderfamilj. Kongo våran stig, det är svårt. När det kommer till tid, jag snål. Jag rör vad det pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt.
Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipar på, för då när vi skiner hårt. Kom gå våran stig, det är svårt. När det kommer till tid jag snål. Jag römmer bara där pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt. Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipar på, för då när vi skiner hårt. Vi snackar shit, vi skiner hårdast. Vilken pick, vi plockar båda med min klick. Vi stått på tårna, bästa quicka gjorde brand och låga. Mycket shit jag did och mycket shit jag tålat. Mycket shit I wish jag hade aldrig skådat. Mycket shit jag did, det fick mig haja gåtan. Och the rest of it jag fick min mamma sårad. På min kant, jag parkerad och det är kallt här. Sen en liten grabb. Jag gillar när han switchar mellan raderna, förstår ni vad jag menar? Han switchar fett bra mellan raderna, så han byter direkt flow. Han switchar olika ordrim. Han byter direkt till olika flows, allting, olika melodier, det är riktigt fett. Men videon var inte just den kvalitet fetaste, men videon var ändå okej. Det var ändå sjukt, men jag switchar mellan raderna, riktigt fett. Jag justerade kontanter, sen kom en wave, släppte guld och diamanter. Det är vårat game, för ni vet vi fucking kan det. Som stjärnor vi blänker, like vi de enda som syns. Nätter springer och tänker på saker när man var kids. Inte så mycket, då hände det många saker jag minns. Det är många få när det gäller med mina foderfamilj. Kom gå våran stig, det är svårt. När det kommer till tid jag snål. Jag römmer bara där pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt. Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipar på, för då när vi skiner hårt. Kom gå våran stig, det är svårt. När det kommer till tid jag snål. Jag römmer bara där pengar visar så. På natten jag matar en diva hårt. Kan bara vila då när jag har kaniner att vila på. Diamanter vi slipar på, för då när vi skiner hårt. Ey, riktigt fett faktiskt. D5T med Spenderar. Alltså, jag har hört den här låten innan. Jag tror han la en teaser för länge sedan på Instagram som jag har kollat på. Det måste ha varit för länge sedan, men jag minns inte när. Men den var fet. Den var ändå sjuk. Jag diggar den. Shoutout till D5T, Spendera. En av de sjukaste låtarna faktiskt. Men jag ska ge den från 1 till 10. Jag ger den en 8 faktiskt. Det var fet. Förstår ni vad jag menar? Hur han switchar mellan raderna. Förstår ni vad jag menar? Det är riktigt sjukt. Han går från en helt annan rad till en annan rad. Och han går från olika melodier till en annan melodi. Förstår ni vad jag menar? Det är riktigt fett. Underhållande. Med Tribes, jag hade velat se på honom lite mer annat. Typ det här, det går som en loop. Förstår ni vad jag menar? På Tribes låt. Det blir lite tråkigt. Förstår ni vad jag menar? Det blir lite tråkigt. Men här han böt. Han hade mycket rader och sen refräng. Förstår ni vad jag menar? Det är också fett där. Så riktigt fett av D5T. Han gjorde det riktigt bra. Shoutout till honom. Riktigt sjuk. Kommer finnas länk i min beskrivning till D5T's låt och Tribes låt här i beskrivningen. Om jag kollar från början till slutet på min kanal, eller på själva videon, vad säger min kanal. Men om ni har gjort det, ni är riktigt förfeta. Glöm inte att trycka på röda knappen, prenumereringsknappen, så kommer det varje dag nya videos. Så mycket jag kan, skriv bara vad ni vill jag ska reagera på. Antingen i min Instagram eller på YouTube. För YouTube jag ser mest, förstår ni vad jag menar? På Insta det är annan grej. Så skriv på YouTube så säger jag det lättare. Det som får flest kommentarer på låten, jag reagerar på det. Förstår ni vad jag menar? Så folket, hoppas ni har kollat. Hoppas ni har tyckt videon var bra. Så hör vi nästa video när vi ses. Och checka deras låtar. Så ses vi, peace.